down the wrong road. Hard times and trouble with a heavy load. You can still remember when you heard the word. You can outrun the long arm of the Lord. Ja, hej, jag heter Roland Åkesson och är från Biker Church Europe. Och vi arbetar också med att få ut Bikerbibeln på många olika språk. Och just nu så jobbar vi med den spanska och polska som kommer ut här under sommaren här, innan sommaren. Och vi skulle också vilja visa eller berätta för er om att vi även håller på att ta en bön och fastekedja som vi startade från 1 april. Och vi har bett och fastat här cirka olika personer, cirka 70-80 personer. Och vi kommer att fortsätta den här bön och fastekedjan, och nästa månad så är det maj månad, så är det för Spanien. Och vi skulle gärna vilja fråga er som ledare för olika kristna MC-klubbar även i Sverige och i Danmark och i Norge, att vi skulle gärna vilja höra om ni vill vara med. Vi ser faktiskt att det händer saker när vi ber och fastar. Vi får rapporter. Vi har ber speciellt för att ledare och presidenter är också de, ska man säga, 1%-klubbarna och också gängledare och maffialedare i olika länder, att de ska bli frälsta och ta emot Jesus och vara med och förändra städer och förändra länder och förändra Europa. Så att vi känner att Gud har kallat oss in i detta, och vi skulle gärna vilja fråga dig om inte du vill vara med och din klubb vill vara med i den här bön- och fastekedjan. Vi känner faktiskt väldigt motiverade för detta. Vi känner att Gud håller på att göra saker som han har kallat oss till att göra. Och vi har ju fått ut, tillsammans med alla klubbar i Europa, så har vi fått ut cirka 420 000 bikerbiblar. Och nu trycker vi ytterligare 10 ytterligare för Spanien och 10 000 för Polen. Så att vi känner att Guds ord ska komma ut, och vi vet att de tas emot med glädje. Jag möter även folk på fängelser, och jag får också be med människor på fängelse där vi också delar ut de här biblarna, och de är väldigt omtyckta. Jag skulle bara tacka er för allt det ni gör för Jesus. Stå på för Jesus, ge aldrig upp, utan fortsätt den goda kampen, och vi ska vinna den ena segern efter den andra tillsammans med Jesus. För han är bäst. Gud välsigna er alla. Hej då.